Island Resort presents a brand new car available to win today, simply with a spin of a wheel. Sophistication. Come on, fucking bilen. Diamond Casino and Resort is your playground. Go big. Oh my god. Jag vann bilen. Fy fan vad sjukt. Oh my god, jag vann bilen. Fy fan vad sjukt. Let's go, man. I'm but oh fuck. Först ska spänna visen. Ska se om den här kommer på bilen. Han kanske har fusket också. Vad gör han? Har han fått en stroke eller något? Ja, han fuskar nu. Man kan ju fuska bilen med. Jag tar en liten segerpissvår här. Segerpissvår. Alltså jag är så jävla glad. Jag har inte vunnit bilen på ett halvår och så går jag och vinner. Så jag supar lite nu. Till pissor. Ska se om mamma vinner bilen. Jag fick ju en ek. Jaha, jag hade slut på pissor. Snart. Han får 20 000 CP håller jag på att säga, men fy fan vad sjukt. Jag vet ju allt att jag vinner bilen när jag är banden med. Det var sjukt. Kolla vilken bil. Jävlar vad fin den är. Jag får dra bort och kolla på bilen. I mitt garage då. Fy fan vad sjukt. Jag är så fucking glad. Nej, det här var för jävla bra. Svart skärm! Svart skärm! Nej, jag gjorde inte. Och sen kan man ju inte ställa in andra bilar i stil. Det är det verkar. Nej. Vilken bil ska vi nypa här? Vi klipper den här för den är lite finare, den där röda skrotlagen. Åh nej. Får vi ringa Lester också mitt i allting. Så. Hey, which one of my skills is required? Okay, so you're in serious trouble and you need my help. Okay, okay. Va? Varför fick jag polisen efter allt? Är det här spelet ett skämt? Han följde med ner. Varför fick jag polisen efter något? Varför jag körde fram honom? Eller jämt honom? Två stjärnor! Han puttar upp mig va? Jag får köra runt här en minut och vänta på att Lester ska... Ska gå och ringa resten. Jag behöver inte planera så att polisen här kommer igen. Nej men hur fan såg han det? Tur att de ser bakom mig. Men snälla polisen, jag körde bara ut lite dumt. Alltså man jobbar inte då bara för att jag kör ut. Gör en dum utskottsväng, kör en dum utskottsväng.
Vad jobbar du med? Köra bil. Jävlar, nu fick jag henne. Då överlevde hon. Tja, nu jävlar såg jag. Kanske jag har fått 3 på henne upp nu. Vad gör han? Jag larmet igång kanske en bullar. Hey, how can I help? Va? 3 minuter. Give me a shout when you've made your mind up. Jag kommer typ köra mot en bil och en bit ifrån så sladdar de in framför en. Det är lite underligt. Men det vet jag, jag har lackat, jag vet inte underligt. Den där bilen kan man få gratis nu. Och när jag spelar in detta. Så det. Och här har jag då, här står ju lite av mina bilar som inte jag använder, men som jag inte vill sälja ändå. Den här där och så. Den köpte jag innan. För jag tänkte pimpa den, men sen tänkte jag nej, jag kan spinna på hjulet, och det var ju bra att jag gjorde det. Åh, kolla vad fin. Åh, jävlar vad coolt. Hur ser det ut inuti den? Det är typ en rallybil. För fan. Den här bilen var riktigt fräsig. Snyggt byggt fräsig. Vad fan spånade den bilen där för? Konstigt. Oj, alltså jag är så glad att jag kan inte beskriva det. Så, flygplatsen. Första gasen då. Jävlar, har det varit gas i den här bilen? Vi bänkar den på flygplatsen sen. Okej, den här gaspedalen är inte att leka med i alla fall. Så. Här får vi nog pimpa i något sätt att få ner den. Här gör en pimpa så jag vet vad vi skulle pimpa. Den här pissvår-grejen du gärna tar ut. Kör som en idiot, men... Den är ju snurr också, vet jag. Jag har inte spelat den här julspecialen. Jag vet inte. Jag laddar upp den här videon själv. Skriv gärna på en tag vad ska jag ska göra för julspecial. Förra året tog vi på jättestor julspecial. Än jag bara körde den gamla maskinen i form. Som det är en annan jag har lånat precis på julspecial. Skriv gärna vad det här ska vara för julspecial. Det är kul att hålla traditionen uppe. Där sätter vi den istället, så kör vi lagerhållet. Den här gaspedalen är verkligen inte att leka med. Lite otur får man ändå ha och allting. Skriv gärna vad... Det tar bara några sekunder att skriva vad jag ska göra för julspecial. Då vill jag inte att julspecialen är ute utan att bara... Åh, men... Köp den dyraste traktorn på en sin bok. Alltså inte typ så utan seriöst. Något helt seriöst. Är du en dörr? Snyggt byggt fräsig kärra. Fast på mullumet skulle jag säga. Sen jag pimpar den här bilen och sätter tull på den grejen. Jävlar, jag visste inte att han hade skruvt på den här. Kul ändå.
tappade jag dörren. Det var ju synd. Så, då var vi framme. Så, reparerar vi och åker ut. Så, börjar vi krascha bilen direkt. Stänger upp. Återvändsgränd, det var ju synd. Kör vi, hoppar! Jävlar, vilket hopp! Stanken fail, snacken. Jag tyckte att det var... Jag tyckte inte det var fail. Jag tyckte det var skitsmått på. Fy fan, vilken snygg bil. Jag har inte 100 på en sekund. Eller, men... sen kommer jag se i first person sen hur snabbt den går i som maxspeed då. Och sen då kör vi turbon i ett annat avsnitt då. Ska vi... Så... Kör vi! Kom igen! Han är inte uppe i toppspiren. Jag gjorde igen 100... Åh, han går snabbare. Vi får vända om. Kör vi igen. Kör vi! Kom igen! Snabbare! Vi börjar köra här så... Vänta. Åh, jag har en fett bra idé. Om vi kör så här, så kör vi liksom som en båge, för då kan vi komma upp i snabbare speed. Jag vill ju komma upp i max, alltså max fart. Jag tror att jag kan gå upp i 115, nej 120 kanske. Miles per hour. Tänk då att miles per hour är lite snabbare än kilometer. 10 miles per hour är la... 17 och 20 meter i timmar. Ja. Okej, den här bilen kommer ju max upp i 115, jag tror det stod. Men i nästa avsnitt så pimpar vi den här bilen och testar den. Så ja, glöm inte att lämna en fet tumme upp, dela, kommentera, prenumerera och skriv gärna att jag ska göra ett ljudspecial. För jag måste spela in ljudspecial imorgon, såklart. Så ja, ha en bra dag, hejdå! Jag vill bara säga lite snabbt att bilen är ju redan pimpad, så jag kan inte pimpa den och göra video på det. Men skriv gärna vad jag ska göra för ljudspecial, kanske farpe eller något. Så god jul och gott nytt år!